Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag håller på och sminka mig. Alltså vi är verkligen att min bas ska liksom se ut som hud. Och det ska vara lite lyster, men det ska ändå hålla länge för jag har ändå fet hy. Och jag liksom bara att det ser ut som en hälsosam hy. Men alltså, jag känner ändå jag har kommit en bra bit på vägen på hur jag ska applicera min foundation för att det ska bli så snyggt som möjligt. Men idag provar jag en annan, för att, alltså jag har inte jättemånga foundations som är så ljusa som jag är. Så ibland är det lite svårt att hitta en foundation som passar min hudfärg. Så idag så använder jag den här från Revolution. Alltså, för detta är den ljusaste foundation jag har. Fy fan vad ful den är. Alltså jag ser så jävla torr ut. Det är helt sjukt. Jag tänkte typ att den skulle vara som Maybellines Matte & Poreless. Men nej. Det blåser så himla mycket idag. Det är typ storm ute. Sen man satt här i fönsterkammen innan. Så blåste det så mycket så det liksom blåste in genom fönstret. Har aldrig sett en mer förvirrad katt. Jag är färdig med sminket. Det blev ändå ganska bra. Om ni ser här nära. Så ser det ändå ganska okej ut. Jag ska redigera en bild till Instagram. Och sen så tror jag att jag ska plocka undan lite i lägenheten. Så att det inte är massa grejer överallt. För det är det just nu. Så det är en influencer som jag följer. Både på Instagram och YouTube. Alltså jag vet inte. Jag tycker ändå det är ganska viktigt att ta upp sånt här. För att det här liksom bidrar till hysteri. Tycker jag. Personen i fråga har liksom lagt upp så här saker om coronaviruset. Och sen typ så låtit sina följare svara på frågor. Och jag tycker att en del av sakerna som hon har delat som folk har svarat. Är saker som verkligen bidrar till att folk blir helt jävla hysteriska. Och det sprids väldigt mycket fakta som inte har några trovärdiga källor bakom sig. Jag tycker det är extremt viktigt att man inte sprider massa saker som inte är sant. Saker som hon har delat då. Jag ska se om jag hittar. Typ så här. Jag har hört från forskare att covid, heter det covid, jag vet inte, 19, har en muterande gen. Det är ingen vanlig influensa. Liksom det här. Varför delar du att någon av dina Instagram-följare har skrivit detta till dig? Det är alltså extremt oansvarigt. Den här personen i fråga skulle jag tro ha ganska mycket yngre följare. Och det är många vuxna som också är dåliga på källkritik. Så jag känner även fast du inte har många följare som liksom är barn. Så är det ganska många vuxna som är väldigt dåliga på att ta reda på fakta. Varför sprider du sånt här till dina följare på Instagram? Okej, att någon har svarat på dina frågor om det här. Läs det själv, men du behöver inte lägga upp det på din story och liksom sprida såna här saker till dina hundratusentals följare. Alltså det är jätteonödigt. Och det här bidrar bara till att folk blir ännu mer hysteriska. Det behövs inte. Det finns redan folk som är helt upp över öronen galna i det här och hamstrar affärer. Och det är så sjukt, för det behöver man inte göra. Jag tycker bara att det är så fel att en person med väldigt stort inflytande och en väldigt stor följarskala sitter och delar sånt här på sin Instagram. För okej, om du är rädd själv och tycker att det här är någonting du brinner för, att corona liksom, det här är mitt kall i livet. Men du behöver inte dela det inför dina följare, för att det är extremt oansvarigt. Alltså jag förstår verkligen inte hur den här personen i fråga tänker när man delar sånt här när man har så många följare. För det är verkligen jätteoansvarigt. Om du nu känner att du jättegärna vill dela saker om nu corona, så dela grejer typ från Folkhälsomyndigheten. Vad de skriver. Dela att
sköt din handhygien, hosta i armvecket liksom. Normala jävla grejer som man borde göra varje dag faktiskt också. Jag är väldigt förvånad över att folk inte tvättar sina händer. Fast jag har ju så här extrem basilskräck, så jag tvättar händerna 1000 gånger om dagen. Och samma sak med det här med att nu helt plötsligt så tycker folk att oj, men jag måste vara hemma, men jag är sjuk, jag kan inte gå till jobbet för jag kan smitta någon med corona. Men det gäller ju samma sak med en vanlig influensa, alltså det är ganska taskigt att gå runt och smitta folk med andra sjukdomar i vanliga fall också. Så jag tycker det är väldigt konstigt. Men det kanske är en positiv effekt som det här kommer ge, är att folk kanske tänker lite mer på att man ska sköta sin personliga hygien, så att man slipper bli smittad och smitta andra. Och att man kanske tänker en extra gång innan man går till jobbet om man är sjuk. För jag blir väldigt irriterad på människor som går till jobbet när de är väldigt sjuka, för att jag är själv en person som blir sjuk väldigt lätt. Liksom om någon är sjuk på jobbet så går några dagar och sen har jag fått det också och behöver vara hemma i veckan. Tillbaks till här med det som lades upp på Instagram. Jag tycker det är extremt oansvarigt att lägga upp något sånt här när man har så här många följare. Och jag tycker inte att man ska sitta och mata de här personerna heller som tror på massa konspirationsteorier. Alltså visst, du får lov att tro på det, men du behöver liksom inte berätta det för andra människor och göra andra människor som faktiskt är rädda för detta. För det kan man ju bara. Man behöver liksom inte skrämma upp de här människorna ännu mer. Jag tycker det är extremt oansvarigt och jag fattar inte riktigt hur man tänker när man lägger upp sånt här. Jag känner bara att jag behövde alltså säga det, för alltså nu när ni ser det så är det ett tag sedan som detta har lagts upp. Men jag känner bara att jag behöver säga någonting, för att jag tycker, nej alltså jag förstår verkligen inte hur man tänker som influencer när man har så mycket följare, att lägga upp saker om sånt här som liksom bidrar till hysterin. När vi var i affären häromdagen, alltså vi hade ändå typ så här 5 rullar toapapper kvar, men när vi var i affären så var det typ inga toapapper kvar, så vi, det var några stycken, så vi bara, men vi får köpa, för när vi kommer stå där med en rulle så kommer det inte vara något toapapper kvar. Och vad fan ska vi torka oss med? Jag vloggar. Va? Va? Plugga? Jag vloggar! Ja. Ja, jo, jag pluggar. Ja, men vad fan pluggar du? Det där är min tröja. Detta är fan inte din tröja. Vet du vad? Den här har jag köpt med 1 krona på Lindex för typ 10 år sedan. Okej, nej, det var din tröja. Ja. Nu ska vi gå till bussen. Och jag åker in till centrum. Jag ska se om jag hittar ett par byxor. Nu är vi hemma. Jag köpte ett par byxor. Och sen så köpte jag trosor. Och jag köpte en concealer. Och någon typ duschgrej. Det blåste jättemycket. Och jag har svettats jättemycket, för jag hade typ alldeles för varma kläder på mig. Så mitt hår är helt så här äckligt och svettigt. Men nu så ska jag chilla lite, titta lite på YouTube. Alltså kolla Selma. Så jävla söt. Och Siri ligger och sover där. Jag tänkte ju baka, men här är så mycket grejer på diskbänken. Ja, alltså ni ser. Vi har ju liksom, alltså här är ju jättestarkt. Hatar att flytta. Men jag tänker att jag ska försöka. Om jag är trött. Jag tänker att jag ska försöka få bort så mycket som möjligt här ifrån diskbänken, så att jag kan baka. Mitt minneskort fackade och jag har filmat en massa på bakningen. Och jag tror inte det finns kvar längre, för att det raderades nog. Men det jag har gjort i alla fall är att jag har vispat färsk ost. Jag har haft i 0,5 deciliter florsocker. Och det är de här Subway-kakorna som jag gör. Det här receptet här. Jag kan länka det i beskrivningen om jag kommer ihåg det. Och nu så ska jag i 2 teskedar vaniljsocker. 2 teskedar. 1. 2. Man skulle blanda försiktigt. Så att det typ skulle bli luftigt, så att smeten inte blev hård. Jag ska
Du vill se vad det står sen. Ställ skålen i kylskåpet, sen ska man grovhacka den vita chokladen. Då ställer jag in den här kylskåpet. Den skulle vi ha. Så vi köpte sånt här Marabou choklad. Jag kom på nu att man skulle ha hallon i. Och man skulle egentligen ha färska hallon. Men vi köpte frysta. Man ska ha 60 gram. Jag vet inte riktigt hur det är, hur mycket det är. Jag tänker att jag tar fram dem nu så de kan tina lite. Jag vet inte, 60 gram kan det vara så här mycket. Vispa samman smör, strösocker, sirap och vaniljsocker. En fluffig smält. Då ska vi ha 150 gram smör. Så den har jag. Och sen var det strösocker, sirap och vaniljsocker. Vi har inget strösocker. Alltså jag orkar inte. Ja, då får man gå och handla. Ja, fan, socker. Rör ner socker. Och sen sirap, två matskedar. Detta ska vispas till en fluffig smet. Tillsätt ägget under fortsatt vispning. Sen i en separat bunke så ska man blanda vetemjöl, bakpulver och salt. Blanda i den här vetemjöl hur mycket? 1, 2, 3, 4. Känns inte detta som jättemycket mjöl? Ja. En halv. 1 teaspoon. En nypa. Det var nog lite mer än en nypa. Så ska det blandas ihop. Tillsätt de torra ingredienserna till smörsmeten och blanda försiktigt ihop med slickepott till jämn och kladdig deg. De torra ingredienserna. Lite i taget. Känns väl mest logiskt. Alltså det här var ju jättejobbigt att blanda ihop med den slickepott. Jaså? Det tänker jag fan inte göra. Du kan inte backa, nu kan du bli smutare av det. Till jämn och kladdig deg. Hur ska den bli kladdig? När den inte är kladdig. Den är inte kladdig. Ta till sist i grovhackad choklad. Spara lite till garnering. Och färska hallon delade bitar och blanda försiktigt tills det fördelat sig jämnt i degen. Då har vi i lite hallon. Choklad. Alltså det känns inte som en slickepott är det bästa att blanda med. Min deg är inte jättejämn. Låt degen stå i kylskåpet i minst 30 minuter innan du gör kakor av den. Nedre delen av ugnen. Det gjorde inte du? Nej. Du får flytta den. Sebbe har ju lagat mat mitt i allt detta så jag ska
Under tiden som min ugnen i 10 minuter ska jag sätta mig och börja äta. Jag har plockat ut kakorna, lagt på choklad och nu så ska de stelna och vad heter det? Bli helt kalla. Men de känns liksom fortfarande jätte, alltså de har inte stelnat alls. Alltså nu måste de fan ha. Nej. Alltså jag tror inte de har varit inne tillräckligt länge. Alltså de är typ flytande. De har gåan. Men alltså de är typ flytande. Jag tänkte egentligen att jag skulle gå ut och gå en runda. Men alltså det är ju typ storm ute. Det blåser så jävla mycket så att jag pallar inte. För det är morgon istället. Jag ska fixa lite hudvårdsrutin. Just det, jag kan visa vad jag köpte idag. Jag kommer att tänka på det jag köpte idag. Bara för att jag köpte en sån här på normal. En sån som man kan komma åt att rygga med. Så jag tänker att jag ska använda den i duschen sen när jag ska duscha. Jag köpte även concealer när jag var på normal. Så jag köpte Revolutions Conceal and Define. Och jag har ju haft en sån här innan. Och när jag använt den innan så har jag inte tyckt om den. Men alltså alla älskar den. Så jag känner att jag behöver en ny chans. Jag behöver även en ny concealer för alla mina andra är för mörka för mig. Så ska jag prova den. Jävlar vilken finne jag har fått ha. Gör ont. Och sen så köpte jag trosor på Hina Trikå. För de har ju så här 3 för 179 eller vad det är. Så jag köpte 3 par. Och sen så köpte jag ett par svarta Molly jeans. För att jag har inga tajta svarta byxor. Så jag tänkte jag behöver det. Jag vill gärna ha det på mig när jag ska på arbetsintervju på tisdag. Så det fick bli ett par sådana. Eller hur? Eller hur säger du? Du säger man du inte säger det. Man är en dålig mamma. Kommer inte ihåg vad barnen heter. Jag tänkte göra en peeling. Med AHA och BHA peelingen. Från The Ordinary. Jag tänkte att jag ska börja använda den. 2 gånger en vecka nu. För nu har jag ändå kört den. En gång i veckan ett tag. Och huden har liksom inget problem med den. Så jag känner att jag går upp till 2 gånger i veckan. Så det är den här jag kommer använda. Jag vill verkligen börja med hudvård för kroppen sen också. Jag kollar på den saker som jag vill köpa. Bland annat några hudvårdsprodukter från CeraVe. Uttalar man det så? CeraVe. Sen några, alltså jag vet inte, antingen några produkter från Skin Treat. Det som säljs på Kicks. För de har ju en del saker till kroppen. Eller Skin Citys kropps, alltså deras egna märke. De har också saker till kroppen. Olika peelings och så. Något av det vill jag köpa också. För att liksom, om man nu tar hand om huden på ansiktet. Så borde jag ju ta hand om huden på resten av kroppen också. Hallå. Eller något mer, så hallå till. Alltså jag har popcorn i sängen. Sen är det mysigt. Jag har ju den här glasskivan. Som ska vara på mitt sminkbord. Så jag tänker att jag ska flytta på allting. Och sätta dit den så att det är gjort. Alltså denna åker fram och tillbaka. Den här jävla grejen. Där ska ju vara såna här ploppar under till. Men efter några flyttar. Vad är detta? Typ 4:e flytten den här är med i. Så finns inte de kvar mer. Jag provar faktiskt att jag har såna här lockar igen. Det blev, alltså det blev ganska bra. Men det var några lockar som typ, alltså de var olika stora. Lockarna var olika stora. Så denna gången har jag tagit typ mindre sektioner och ska se om det gör någon skillnad nu. Tugga! Så bara
Christian! Nu ska vi sova. Känns det som din mamma? Nu ska vi sova. Så det var faktiskt allting för denna bloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!